Ja. Alltså ni allvarligt talat kanske börjar bli trött på mig att jag börjar alltid min vlogg i garderoben, men det är här jag börjar min dag. God morgon allihopa, hoppas det är super super bra med er, för det här med mig i alla fall. Idag känns som en vanlig dag. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag ska hänga med mina kusinbarn som är här fortfarande, och det är många av er som önskar att jag ska vlogga när jag är med dem. Så att hej hej, nu är jag tillbaka. Nej då. Klockan är väldigt sent för att vara morgon, och jag börjar känna i magen att jag är riktigt riktigt hungrig. Tjejerna kom in kanske för 10 minuter sedan, och de brukar vakna jättetidigt, och idag vaknar de inte alls tidigt, så jag hann typ fixa mig. Så nu ska jag gå in och fixa frukost åt dem, och sen så, de vet inte om vad vi ska göra idag, utan jag har lite små tankar vad vi ska hitta på, och vi får helt enkelt se hur den här dagen blir, för den kommer troligtvis bli rörig och vi kommer springa runt en massa. Så ja, och det kommer bli en del bad. Det här skulle jag kalla för lyxfrukost. Vi har intimt tömt hela kylskåpet. Vad säger ni tjejer? Är det bra? Ja. Vi fick O'boy också. O'boy är bra. Mm. Man brukar väl säga att morgonpromenader är sjukt bra efter frukost. Men vad säger ni om morgonklättring? Det är väl ännu bättre va? Kom du upp? Vi är ute på promenader, vad man ska säga. Jag kommer aldrig komma ner! Kom ner då, kan du inte ta dig ner? Nej. Ska jag hjälpa dig? Ja. Jag ska hjälpa Issa ner, vi är ute på promenad i skogen, så det är ganska mysigt. Sen så kommer min syrra med, som jag förklarade i min Snapchat Q&A. Då berättade jag för er att bland det bästa som har hänt i mitt liv, det var att jag fick min vovve, eller min syrras vovve. Och hon kommer komma idag och lämna våran vovve, för att vi ska vara hundvakt åt dem medan min syster är på semester. Så det är jättekul, så vi är ute på promenad tills de kommer. Jag vill bara förtydliga att vi har tagit oss ner, eller tjejen har tagit sig ner från den där stora stenen, och de har inte gjort sig illa. Kattis bärde mig. Ja, jag fick bära lite. Jag lyckades komma ner själv. Vi fortsätter vår lilla promenad, och nu ska vi försöka hitta kossor. Det brukar finnas lite kossor här ute, så vi ska försöka hitta dem, tänker jag. Kolla vad söta de är, men de är alldeles långt borta för att vi ska kunna typ ge dem mat eller någonting, eller mata dem i gräs. Och jag vågar inte gå in dit, för förra året när jag gick in i den här hagen så blev jag och min kompis jagade utav en kossa. Och man ska ju inte drabbas av panik när det handlar om djur, för då börjar de jaga. Men vi drabbades av panik när de börjar springa efter oss. Så jag tänker inte gå in bland de här kossorna, men de var jättesöta, tycker jag i alla fall. Ja. Kolla vem som är här, det här är min favorit som jag pratat om. Och jag är så glad att han är här. Vi ska försöka få i oss någonting att äta. Vi har varit ute på promenad. Syrran kom precis och lämnat. De sitter på framsidan och pratar lite. Och jag ska försöka värma på lite mat. Och sen så ska vi bada med den här. Och det roliga med den här hunden, varför jag, alltså vi är som brorsa och syster till varandra. Vi båda två liksom retar varandra och sånt där. Och både han och jag älskar att bada. Så ni ska få se lite sen när han hoppar i poolen. För det är inte många hundar som brukar bada i en pool. Det är många hundar som gillar bada, men den här, han är helt galen i det. Nu ska jag laga lite mat. Efter lite mat i magen så har vi kört lite kubb. Och nu är det baddags typ. Så Wolf är helt galen och barnen ska springa och bada med honom. Ska inte hoppa i då, Wolfie? Han är galen på grund av att han inte vill bada. Det är galen, han vill bada. Ett, två. Duktig, Wolfie! Kom igen, Wolfie! Den här tanken jag hade med att vi skulle åka in till stan och kolla runt lite i Uppsala centrum och typ kolla på typ domkyrka och slottet och så vidare blev lite ändrad, så nu ska vi istället åka och plocka jordgubbar. Alltså det finns ett självplockställe som man kan göra i Uppsala, och det ska vi helt enkelt åka och göra just nu. Så jag ska byta om lite, för det kommer bli jättevarmt, för det är liksom mitt ute på en åker och det är ganska varmt ute och det är typ inga moln. Så jag ska ta på mig typ ett linne, tänkte jag, för då kanske jag kan få en fin bränna också. Så ja. Men kolla här, har vi en kamera. Och så hittar jag jättemycket jordgubbar också. Woho! Kolla så stora jag hittar. Superskojigt. Vi är och plockar, och det här är en riktig sommarmåste, tycker jag. Det är riktigt mysigt, eller vad säger du? Ja, det är jättemysigt. Det är supermysigt. Det är så här, man plockar hur mycket jordgubbar som helst. Titta hur mycket vi har fått ihop. Och vi ska plocka hela, och det kommer bli hur mycket som helst. Och det här är ett måste för mig varje sommar. Och det är så underbart. Jag älskar verkligen det här. Därför inte glömmer din handväska där borta. Nej, min handväska ligger där. Vill ni veta funny fact? Nej, vi har plockat 7 kilo jordgubbar. Och fingrarna är typ jätteröda och äckliga. Nu ska vi typ åka till ett shoppingcenter, eller typ Gramby, för folk som bor i Uppsala eller vet om Uppsala. För jag behöver en engelska bok att läsa. Så det har jag tänkt att köpa nu.
Nu är vi tillbaka hemma och de hade inte boken jag ville ha på akademibokhandeln, så jag blev ganska ledsen. Och någonting som jag inte har berättat för er än, eller typ visat upp för er, det är det här. Det här är min säng. Här har vi en madrass. Och det är för att jag har fått sova på golvet de senaste dagarna. Och det är för att Bobo och jag kan inte sova i samma säng längre. Och det är för att vi typ bråkar i sömnen. Det är typ att vi slänger med armarna och sånt där. Och då slår vi till varandra, eller så snarkar han jättehögt, eller så är han jättevarm. Så det är verkligen att jag kan inte ligga i samma säng som han. Så jag har börjat sova på golvet. Och det känns lite hemskt att Bobo bor hemma hos mig och har snott min säng. Så det är lite så här. Aha, okej. Okay. Jag känner bara att jag vill berätta det här för er, för att jag har lagt ut på Snapchat att jag ligger på golvet och folk bara, varför ligger du på golvet? Men i alla fall, vi ska äta lite middag och sen ska vi ha lite myskväll och ja. Någonting jag inte sagt till er, det är att jag har ett samarbete tillsammans med Coco Panda där jag ska testa olika produkter liksom. Och jag kommer länka produkterna nedanför som jag har använt idag. Och någonting som ni ska få med och typ kolla på hur resultatet blir, det är att jag ska testa att ha en setting spray i ansiktet. Och jag hade på mig den här Davy Finish i morse på mitt ansikte. Och det är så här, googlar man på Davy Finish eller Matte Finish eller bla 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 setting spray på YouTube, kommer upp när folk testar och kanske häller ett glas vatten över ansiktet. Och jag tänker så här att jag hade på mig den här i morse och jag tycker att mitt smink ser ganska bra ut fortfarande. Och jag tänker sätta då på mig lite mascara nu och spraya ytterligare en gång. Så ska jag gå och bada och jag kommer inte direkt doppa mig en gång bara, utan jag kommer hoppa upp och hoppa ur och typ ungefär som att jag skulle vara på stranden. För att ni ska se resultatet ifall min mascara blir rinnig eller foundationen förstörs eller sånt där. För att ni ska kunna typ använda det här på stranden och ifall jag skulle kunna tipsa er om det och typ ifall det är bra eller inte. Så vi ska testa det här nu då. Om vi säger så här att jag har varit upp och ner flera gånger i poolen och lekt sjömåste, kan man väl säga, för att ni ska förstå hur för att förstå hur mycket vi har badat. Och om ni kollar mig smink nu, alltså, vad säger ni? Alltså jag tycker det ser faktiskt ganska bra ut. Och grejen är som är dåligt, det är väl att foundationen har börjat sära, skulle jag vilja säga. Och den har lagt sig typ i mina rynkor. Nej, men ni fattar vad jag menar, typ här vid kinderna och sånt där. Sen så pannan, alltså jag tycker det ser helt okej ut. Och mina ögonbryn är kvar. Så från håll ser det här helt okej ut, fast hela jag är blöt. Så jag hoppas att ni gillar det här. Och jag länkar alla produkter nedanför. Så hoppas att vi ses i nästa video. Var er själva, älskar er själva. Säg hej då allihopa! Hej då! Var er själva, älskar er själva. Puss, love you!